vi kör, ja, vi kör i alla fall GTA. Vi ska till en nakenby. Nu kör jag fel. Tråkigt. Okej, vi svänger upp här. Och jag vill bara säga att det här är... jag fyller år idag. Och då har jag fått det här headsetet som man har på sig. Och basically... Jag har problem, kan du köra? Det är en liten by där de har såhär... Där de nakna på? Gubbar, tjejer och killar som typ såhär... har... Alltså de är nakna. Och ni kommer ju se, vi kommer ju kolla snett. Men det är för att vi kollar i TV. Nu kollar jag i kameran. Tja, kamera! Så. Men, ja, du ska dra alltså till något, okej? Okay? Och ja, du ska ju se hur det ser ut där. Åh, jävlar. Ja, nu syns det inte jag. Så. Du landar på sladden. Ja, som min kompis sa här, vi ska dra till nakenbyn. Nu är det bara, gäller bara att trilla ner. Ifall vi kommer, i video som när jag använder kameran, ifall vi gör något snyggt, så kommer jag att, vad heter det, att dabba. Trilla inte ner, yes. Så kommer jag dabba. Och där uppe ser man den. Åh, man ser den där uppe. Ja, nu är vår bil alldeles för svag för att köra upp här. Nej, det var den inte. Okej. Okay. Ska köra. Kan jag fixa lite med skisen? Oh, shit, bre. Här är den också. Ja, och vi ska inte mörda dem. Åh, jävlar, de blir sura för att man kommer nära. Skjut. Kolla, se. Här, kolla. Jag vet inte om ni hör mig. Bra. Men då de är nakna. Nej, nu har han skott. Den här är platta. Vissa är nakna. Alla. Såhär. Så. Ja. Så där är alltså inga tjejer här i stan. Nu... Den byn... Alltså, de har så eget typ såhär... alltså att... Jag vet inte, typ att det är någonting... De går folk nakna. Men när de inte märker... När de märker att de kommer... Så får de skjuta. Men om de inte märker... Alltså att man står i bergen... Där står en sniper, du kommer inte se det som såhär, kärn som ett gap. Men nu är det typ inga ute. Är det någon arga jävlar? Jävlar, det är arga spelare. Ser de inte? Fuck. What the fuck har de? Kan vi gå ut och rupa lite mer sen? För er ser det säkert väldigt snyggt. Japp. Att ni kollar. Åt höger. Men det är ju så att... Vilken jävla... Det är... Så, varför blir de så jävla? Varför blir de så jävla... Ja, nu dog jag. Varför blir de så jävla arga om man bara kommer? Ja. Nu kör jag. Ja. Då kan vi göra någon headsetet, eller? Race. Race. Bra, bästa. Kom åt mitt märke. Ja, men vi ska inte vara tysta för då kanske ni inte... Då kanske inte vi ser. Så där. Oh, yes.
lastbil. Jag kommer in nu. Så hur kan du gå runt där och titta på mig? Ja. Can you whip get that up? Ja, han var inte säkert. Han lärde. Där, kolla! Där uppe, ser du? Ser jävlar! Du? Ser du? Vänta. Det är så dit. Regna. Men alltså, man kan se alldeles. Fast så, det finns alltså inga tjejer nästan. Det är väldigt ovanligt. Ja, vi gjorde den här videon för att det är... Jag ville visa för kanske inte alla visste att det här fanns. Och jag kan visa vart på kartan det här. 0 kronor, vi har 5 kronor, vi är rika, vi har 5 kronor. Här på kartan. Ja. Ända här, där är det. Men vi ville bara visa för att så kanske vissa. Jag vet inte, Rockstar Game. Jag vet inte vad. Oh shit! Vad gjort det här? Kolla, kolla! Han är också naken. Nej, skjut! Visa en nakenbrud. Men den här var, vi vill bara visa var. Can you whip? Konstiga ställen på GTA. GTA. Och så vill vi prova Basecam. Som är ny. Och den funkar bra. Mm. Spring upp här. Koll, ha ytsug. Då kan jag köra. Ja, ja. Ja, klar då. Nu ska vi... Nu kollar jag. Skjut honom! Han står nog. Skjut honom! Ja. Men då så vet ni att det finns en dag. Rockstar Games har gjort konstiga eller roliga saker. Men... Finns det fler konstiga saker vi kan göra? Jo, kanske. Vi kan kolla fler. Då har vi sett det här, uppe. Jag måste vara nära så ni hör mig, så. Men då... Ja, men då var videon slut, men... Ha det bra! Och prenumerera på hans kanal, likea. Och prenumerera på min också, min och min kompis, och andra kompis. Som heter Spelproffsen, för vi är proffs. Och allt och jag det här också. Är mitt. Han är hemma hos mig. Vi kan visa din vägg. Han snor mina saker. Nej, jag lånar. Vi kan visa din vägg. Ja. Men jag vet inte om du hörde mig där. Men i alla fall, prenumerera på Spelproffsen. Och...